boken om Sasuke. När du hör det här ljudet, då vet du att det är dags om en morgon. Då börjar vi. Det här är Uchiha Fukaku, 9 år, med sin morsa Uchiha Mikoto. Det här är Sasukes farsha. En dag när Sasuke var 13 år var han ute och jogga. Då svettades han. Då flåsa han. Han ramla och slog i näsan. Han ligger på khonohas sjukhus. Någon är så dum så att hon skär av slangen. Då kom Naruto in och försökte döda honom med sin resengan. Då blir Sasuke ett monster och anfallde honom med Chindori. Då kom Rockli in och hotade Naruto med näven. Då kom Gaara in och stoppade Rocklis slag. Då börjar Rockli gråta. Då skrattar Naruto. För denna film, köp popcorn i pausen. Ping, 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 ping. Vad sur det blev. Jag är jättesur. Herregud, kolla, ljudet är i filmen. Jo. Ja.